Jag vill skapa mig ett konto på webbkursservern så hur gör jag det? Jag börjar med att surfa till webbkurs.ei.hv.se och jag möts av den här sidan. På den här sidan så kan jag få reda på hur man gör saker och ting på servern, vad servern kan, vilka tjänster som finns. Men nu vill jag skapa ett konto så jag klickar på den knappen. Om det är något problem med ditt konto så är det inte skolans IT-system som du ska röra dig till utan till din lärare. Eller mig, Christian Olsson. Jag vill som sagt skapa ett konto så jag klickar på knappen för att skapa ett konto. Jag loggar in på skolans vanliga single sign-on system. Och det tar mig till den här sidan. När jag kommit hit så har jag skapat mig ett konto och allting är färdigt. Username för mitt konto är samma som mitt username är överallt annars. Mitt lösenord är ett slumpat lösenord. Om jag klickar på show-knappen så ser jag vilket lösenord som jag har. Jag kan klicka på copy password-knappen för att kopiera det här lösenordet. Det gör jag. Det här lösenordet tar jag och kopierar och klistrar in i min lösenordshanterare av den enkla anledningen att det där lösenordet ser du bara en endaste gång. När du lämnar den här sidan kommer du aldrig att se det här lösenordet igen. Om jag försöker att skapa mig ett konto fast jag redan har ett, vad händer då? Jag klickar för att skapa mig ett nytt konto. Men det går inte. Det är bara ett konto per person som man kan ha. Mitt användarnamn är IMCOH och om jag glömt av mitt lösenord så kan jag alltid skapa ett nytt lösenord genom att klicka där. Jag har dessutom tillgång till Min sida. På min sida så kan jag exempelvis byta lösenord till ett nytt lösenord om jag glömt av det. Jag kan ta reda på hur mycket diskutnyttjande jag har. Jag kan logga in på POP med admin och jag får en länk till min hemkatalog på webben. Låt oss säga att jag vill byta lösenord på mitt konto för jag har glömt av lösenordet. Då klickar jag på knappen byta lösenord. Nytt lösenord för min användare och nu kan jag då titta på mitt nya lösenord som ser ut på det där sättet. Återigen, det där lösenordet är mitt nya lösenord så det vill jag kopiera och klistra in i min lösenordshanterare så att jag inte glömmer av mitt lösenord. Det där skriver jag helt enkelt upp eftersom jag inte kommer att se det lösenordet efter det att jag har lämnat den här sidan. På det sättet så använder jag helt enkelt webbkursservern för att skapa mig ett konto.